en startknopp bredvid sin vagnknopp. Då har vi ekipagen på väg mot start och de har nu cirka 100 meter kvar till start. Bilen är värd om snabba ut nummer 3 Spets Patria. 3 Spets Patria får 4 Sjöskogs Nice på utsidan som tar över fram där bakom. Sen i andra spår 5 Only Nice Power. Vi har fram i tredje 8 Top Choice Langdell. Glopp invändigt för en rätt kallela Red Robin. Vi har haft liten markförlust även för 6 Swift and Text. Kommer upp här mot 500 meters passeringen då är tillledande halvvarv på en 11,8. Fram i täten så leder nummer 4 Sjöskogs Nice med 5 Only Nice Power på utsidan. Invändigt 3 Spets Patria. Och på utsidan där nummer 2 Mr. Töps av Sved. Han är av ett följer i tredje utvändigt 8 Top Choice Langdell. Bakom där sen i andra nummer 10 Jeppas Nemi. Följt av 9 Lady First där 7 Elena Forever. Fram i täten där fortsatt anför 4 Sjöskogs Nice nu. I täten upp till 1000 meters passeringen på en 14,8. Nummer 5 Only Nice Power är på utsidan. Ryck på ledaren för 3 Spets Patria. Där i andra spår har vi 2 Mr. Fox och Sveder. Femte häst, 8 Top Choice Langdell. Fram där på insidan, 7 Elena Forever. Längre ner invändigt 11 Magnificent Action. Kommer utgången utav den sista svängen där 4 Sjöskogs Nice som leder närmast för nummer 5 Only Nice Power. Nummer 2 Mr. Fox av Sweden kommer i mitten av banan. Det är Sjöskogs Nice nummer 4 fortsatt med 5 Only Nice Power på utsidan. Det är Sjöskogs Nice som har rätt på Mendelsen här och längderna till Moro den sista biten in mot mål. Tack så mycket.